Hej! Hey. Ser ni vem jag är här med idag? Hej! Emma P, hon känner ni nog igen. Mm. Idag ska vi göra Bean Boost Challenge. Eller heter det så? Mm, jag tror det. Och det är väl helt enkelt att man ska äta såna här godisar. Ja. Så här. Bean Boost. Boozled. Jelly Beans. Och den är ju antingen god eller äcklig. Det är som det som är grejen. Typ här bak så står det lite grann vad det kan vara för smaker. Typ... ja men alltså gud, den här har jag hört äckligt. Och det står på den här bara, new. Det är alltså stinksock. Stinksock. Den sa fan det var skitäcklig, stinksocken. Log clippings, vet du vad det betyder? Ja, det är ju såhär klippt gräs. Jaha. Så den tänker jag, den kan ju... Jag tror inte att den kommer vara så äcklig ändå. Ja, inte värst. Nej, inte värst precis. Jag hatar ändå gräs. Jo, rutten ägg har jag hört är väldigt äckligt. Mm, det har jag också hört, det är väldigt äckligt. Ja, men hur ska vi köra då? Så ska vi bara ta två stycken? Ja, så vi tar en färg. Vi tar en färg var. Eller ska vi ta samma färg? Ska vi ta samma färg? Ja, det kan vi göra. Alltså, då tar man två stycken. Nej, bara en. Jaha. Okej, vilken börjar vi med då? Så här, vi har hettat upp alla här i en skål. Oj. Och sen har vi spottskålar. Ja, spottskålar. Och Pepsi. Ja, Pepsi, ja. Okej, vilken tror vi ska börja med då? Åh gud. Booger. Den där, kokonöt eller baby wipes. De är alltså vita då. Vi måste bara se så att de inte är gula prickar på dem. Det alltså den luktar satan ur den här skålen. Känner du? Ja, den luktar typ satan som fan. Det är det vi tror att Theo kanske. Theo ligger bra på sover. Ser ni? Där, lilla bollen. Han kanske gillar hundmatsgodisen. Jag tror... Ja, det här ser ut som en sån. Då kör vi. Jag fick baby wipes. Var det äckligt? Mm, kokos! Jag älskar kokos! Alltså, det är ju inte så farligt, det smakar mest typ parfym. Mm-hmm. Typ som det luktar. Mm. Men... Mm. Mm. Det är väldigt god. Åh, fick du kokos? Okej. Jag älskar kokos. Ja, kokos. Okej, vad fin. Vi testar nu då. Typ brun. Ska vi ta den bruna direkt? Eller ska vi ha vilken ska vi ta nu? Ja, men vi tar den bruna. Eller ska vi ta grön? Så kan vi ta den som är lite prickig. Prickig grön, det är antingen päron, saftigt päron till och med, eller booger. Vad är det? Åh gud, ja. Vilken var det då? Den är den här prickiga va? Den här eller? Hur, alltså jag tänker bara, alltså hur smakar ens en kuse? Jag kommer när jag var liten åt jag alltid kusar. Ja, när man var liten gjorde man ju det. Då tyckte jag gott va? Alltså jag åt kusar hela tiden. Jag med. Mm. Så då kanske vi gillar den. Mm, kanske. Jag kommer inte ihåg att någon speciell smak. Alltså kusen när man åt det. Nej, jag trodde det var som slime. Fy fan vad vidrigt. Okej, vi kör. Oj, nej gud, jag är jätterädd. Alltså jättekonstig smak! Fast jag känner typ att det här smakar gräs. Nej. Det var jävligt vidrig. Ja, alltså jag kan ju inte säga att det är kusmak, alltså bara äckeljävel. Nej, jag skulle inte heller säga att det var kusa, men... Alltså jag vet ju inte hur det smakar, men... Men det känns inte som att det där är kuse. Men det känns som att man borde ju, som man kommer ihåg, bara, ja just det, så här var det när jag jämt åt kuse. Ja. Men det där var väldigt vidrigt. Men ska vi testa den bruna då? Ja, vi tar brun. Och det är antingen hundmat eller chokladpudding. Och du älskar ju chokladpudding. Ja, gud, jag älskar chokladpudding, men jag är sjukt nervös. Nej. Sorry, jag var tvungen att spotta igen också. Alltså, jag vet inte om det är hundmat eller chokladpudding. Åh, fy fan. Det, jag fick hundmat. Alltså, det var ju inte god, men... Alltså, jag tänkte att nu åt hundmat. Men alltså, hundmat, alltså, det luktar så jävligt äckligt. Får jag lukta i din mun? Nej, men jag tror du fick chokladpudding. För att jag... Vänta, nej. Jag kände inte. Jag fick hundmat i alla fall.
Och min var oklar. Sen är så oklar. Men det var ju tur, det var ju inte så jävla farligt. Nej. Okej, ska vi testa den här smörad popcorn eller ruttet ägg? Vad var det då? De här som är lite som har lite gult. Vitgul. Mm. Det här är en sommar. Mm. Okej. Okay. Vad var det? Rutten ägg eller smör popcorn? Alltså typ surströmming. Ja. Typ. Gud så äckligt. Verkligen rutten. Alltså rutten jävel. Alltså det där kändes typ som spya tyckte jag. Ja. Alltså det känns som att äta riktigt super där. Mm. Och den bruna kärlet. Ja, exakt så. Titta. Nej. Alltså jag har fortfarande äckelhundsmak i munnen. Det är helt slut alltså. Ja, jag med. Ta på kräften. Okej, vad har vi kvar nu då? Spya. Klippgräs, lime. Ska vi testa lime klippgräs? Ja. Jag tror inte att den är så farlig ändå. Nej. Vad är det med? Alltså jag har inte fått någon bra. Nej. Fan, jag är sämst på det här. Mm. Okej, cheers. Mm. Skål. Mm, lime. Mm, lime. Yay! Det måste vi prova igen. Mm. Om man får göra det. Du måste ju prova baby wipes igen för du fick ju puppet. Du har fått alla äckliga va? Mm. Förutom nu. Mm. Ska vi testa en del grön va? Mm. Oj, nej, nej. Oj, du är... Ja, det här är gräs. Men det var inte äckligt. Nej. Jag tänkte alltså typ en ny klippgräs. Mm. Det luktar typ ändå gott. Mm. Så smakar det typ. Mm. Det inte var inte farligt. Det var inte farligt alls. Sommarminnen. Ska vi köra spya? Mm. Vad gör de det här då? Alltså jag kommer att få spia. Så de ser till och med äckliga ut. Spia ut. Prickiga och jävliga. Mm. Åh fy fan. Åh fy fan. Alltså det var äckligt här tycker jag. Men du tror att du fick börja. Alltså det här fan spia. Åh fy. Alltså jag har typ dåliga smaklökar, för jag känner inte direkt som en tatal. Så tuggar du jätte på den. Åh, det var jätte... Okej. Men ändå ägget var äckligast hittills. Ja, faktiskt, jag med. Eller hundmaten var inte jättegod. Nej, det kan jag tänka mig. Ska vi ta sockan? Mm. Det är den här. Den ser ju ändå ganska fin ut. Ja. Det ser som ett strutsägg. Ja, typ. Strutsägg. Vänta, vad var det här? Socka eller? Eller tuttifrutti. Jaha. Ja, tutti frutti, yes! Mm, det var god! Jättegod! Mums! Mm. Mm. Då tar vi en till. Mm. Någon måste få en spia. Nej! Oj, jag höll på tampen. Spia. Jag vet inte, jag heller. Jag tror att jag äter tutti frutti igen. Mm. Du måste ju ta en vit till. Men är det någon vi har inte tagit eller? Mm. Blå har vi inte tagit. Blå har vi inte tagit. Är det den enda? Jag tror det. Men ingen, vi måste se om man får en stink. Mm. Vi måste ta en till. Mm, till. Stinksockan måste vi äta upp. För alltså där var tuttifrutti. Mm. Det här är tuttifrutti. Ja. Fast det var typ den förra. Mm. För den här smakar mycket mer. Mm. Då var det ju inte farlig. Nej, alls. Gud, den var inte farlig. Okej, blå. Blå. Som sagt, den här, det är ju tandkräm eller blåbär. Mm. Så jag tror inte tandkräm är typ gott. Ja. Tack hem! Blåbär! Nu måste jag ta en kul. Börjar den gå? Nej, så är det. Smakar exakt som borta tänderna. Men jag brukar ändå äta ganska mycket tandkräm. Mm, och bra, du har alltid gjort det, visst? Ätit tandkräm? Mm. Ja, det känns... Ja, men kommer förut svalde jag ju alltid den. Alltså jag spottade aldrig, jag borstade tänderna och svalde det. Men jag fick inte blåbär. Mm. Blåbär. Ska jag prova en baby wipe? Mm. Hoppas det är kuckus. Mm. Nej! Kuckus. Okej. Okay. Jag fick en blåbär till. Nu tar jag en blå till. Mm. Men alltså nu ska jag prova en till socka. Mm. Jo, det här. Mm. Lord. Hon fick den socka nu. Åh gud, det var skitäckligt. Det förra vi fick, det måste vara typ tuttifrutti blandat med sock. Och då var det som bara lite konstigt smak. Det här var helt sock. Jag typ testar en till vit, för jag vill, jag vill smaka kokos. Jag vill testa baby wipe.
Nej, baby wipe. Jag fick baby wipe igen. Och det var gott baby wipe va? Det smakar typ parfym. Mm. Det var fan god. Åh oh, gud. Mm. Alltså som sagt, jag vill ju ändå testa, jag vill ju smaka på chokladpuddingen. Mm, vi tar en till sån då. Vi har ju inte fått hundmat. Hundmat var väldigt vidrig. Bra för mig. Nej. Oh! Alltså jag hade typ knappt tugga på den. Nej, den var fan värst, den var inte god. Nej. Åh gud, jag måste ta en till blå. Har vi någon mer blå? Jag vill köra säkra kortet och ta en blå. Blåbär. Tandkräm. Jag får bara tandkräm, men jag får en blåbär. Alltså det luktar så mycket. Alltså, titta, jag hade inte ens tugga på den. Nej men gud är det. Alltså fy fan och så vidare. Oj oj oj. Nej, är det nog? Nu är det nog. Mm. Det där var spännande upplevelse. Spännande, för det var ju alltså, fast det var inte så farligt som jag trodde. Nej, jag trodde det skulle vara värre. Alla bara, åh gud, ni kom och dö! Mm. Men det var helt okej. Okay. Mm. Jag skulle inte vilja äta den där hunden. Nej, man, typ om man ska på dejt, man har ju hellre en annan maträtt än det här. Tänk om man skulle komma på dejt, bara, om jag har min boost. Mm. Ah, okej. Okay. Nu ska vi testa den maten. Okej, okay, men då var det allt för idag. Ni kan gärna säga om det är några mer videos ni vill att vi ska göra. Ja, vi på kanalen. Öppen för alla. Vi är öppen för alla förslag. Så hoppas det var kul att kolla på det här. Hejdå. Hejdå.